Lotta Engbergs nya förbrillar. Följarna kan inte förstå vad hon menar. Lotta Engbergs nya video skapar diskussion. Vad är det egentligen som hon syftar på? Följarna blir galna. Lotta Engberg behöver ingen vidare presentation. Hon har synts i folkets tv-apparater i väldans många år, och fler verkar det bli. Nu hintar hon nämligen om att något nytt ska komma. Dock kanske det inte gäller just tv, men man kan ju gissa. Lotta är ju idag en av Sveriges mest folkkära programledare, efter att hon synts i både Lotta på Liseberg och Bingolotto under flera år. Lotta har nu valt att lägga ut en video på Instagram där hon står glatt framför en kamera och berättar. Hej på er alla goa, glada, underbara människor. Jag hoppas att ni njuter av vårens ankomst precis lika mycket som jag gör. Snart kommer jag med något som kommer föra er rakt in i sommarens hjärta. Följarna helt förbryllade, vad kan Lotta mena? Lotta verkar vilja att följarna ska bli nyfikna, för hon kryddar på med texten. Visst låter det spännande, gissa vad, skriver hon till videon. I kommentarsfältet svämmar det därför in gissningar kring vad Lotta kan mena. Ska hon leda ett nytt tv-program? Eller är det ett radioprogram? Ingen vet. Följarna gissar och skriver. Härliga Lotta, vad är det för spännande du har på gång? Spännande, låter som ett sommarprogram på radion. Sommarbingo från västkusten kanske. Se videon här. Hent har sökt Lotta Engberg för en kommentar.